Hej, här är Stefanos här. Välkommen till del 2 av 2021 pass 5 XYZ. Uppgift 7. Vilket värde har x om 1 genom x plus 1 genom x plus 1 är lika med 3? De är ju likadana, så jag kan väl direkt se att jag kan skriva som 2 genom x plus 1 är lika med 3. Nu kan man räkna på lite olika sätt. Jag kan visa här hur jag bara vänder upp och ner på allting. Därför att om de är lika på båda sidor så kan jag ju vända på dem och få x plus 1 genom 2 är lika med 1 genom 3. X plus 1 är lika med 2 tredjedelar. X är lika med 2 tredjedelar minus 1 är lika med minus 1 tredjedel. Och det alternativet finns. Det är B som Bertil. Den här metoden, att vända upp och ner på någonting som jag gjorde här, den är faktiskt rätt kraftfull. Man får samma resultat ifall man håller på och förlänger på båda sidor. Men då behöver jag inte tänka så. Jag bara vänder upp och ner och det är rätt. Uppgift 8. Vad är 3 gånger 10 upphöjt till 5 plus 3 gånger 10 upphöjt till 5? Ja, vad är svårigheten här? Om jag har 3 och sedan ytterligare 3 10 upphöjt till 5, då har jag ju 6 stycken 10 upphöjt till 5. Så rätt svar, det är A. 6 gånger 10 upphöjt till 5. Uppgift 9. Vad är medelvärdet av de tre talen? En halv, en fjärdedel och en åttondel. Jag kan skriva om mina tal så här, att det blir 4 genom 8, 2 genom 8 och 1 genom 8. Så en gemensam nämnare. Då kan jag väl se att 4 och 2 och 1, de har ett medelvärde som är 7. Alltså summan av dem, dividerat med antalet element. Det har 7 tredjedelar. Men nu var ju alla talen så att säga 8 gånger för stora. Så att medelvärdet, det kommer då att bli 7 tredjedelar genom 8. Och det är 7 24-delar. Det får bli mitt rätta svar. David, 7 24-delar. Uppgift 10. F av x är 8x plus 1. Och vad är då ett möjligt värde på f av x om x är ett heltal och jag har 4 alternativ här? Minus 31, minus 17, 15 och 32. Och då finns det väl 2 sätt att lösa det här på. Och det är väl bara att pröva sig fram då. X är 0, x är 1, x är 2 och så vidare. Och så kommer jag att hitta någonting som det hela stämmer med. Men jag har faktiskt ett annat sätt. Det är i alla fall lite roligare, tycker jag. Jag har en tallinje här. Jag sätter en nolla där. Och så tittar jag på f av x. Det är 8x plus 1. Så det måste vara någonting som är 1 mer än vad som är delbart med 8. Om man då prickar in alla mina delbara tal. Så här, 8, 16... Minus 8, minus 16, minus 24. Då kommer ju f av x att vara någonting som är en enhet större än dessa. Jag bytte färg på pennan för att det ska bli lite mindre kluddigt. Så där är ett möjligt f av x, ett där, ett där. Och här har jag då 17,
plus 9 plus 1 minus 7 minus 15 minus 23 och inser jag, det blir ju en till då här borta. Minus 32 och ett okej värde, minus 31. Jag vet inte om du tycker att det var ett bättre sätt. Själv så föredrar jag grafiska lösningar där jag ser hur lösningen kommer fram ur grafiken. Jag är inte så väldigt förtjust i att lösa ekvationen. Hur som helst så hamnar vi här då på minus 31, alternativ A som Adam. Uppgift 11. Vilket svarsalternativ ligger närmast 254 genom 13? Jag har 18, 19, 20, 21 att välja på. Och jag tar faktiskt en tallinje här också. Är det något jag kan se i huvudet? Ja, 20 gånger 13. Det blir 260. Då skriver jag 20 här under. Så 20, det är något som är lite för stort. 260, det är 6 mer än 254. Så det som jag söker, det är 254 här då. Och skillnaden, den är ju 6. Nästa tal som kan vara intressant här, det är ju 13 mindre än 260. Och vi hamnar då här borta på 247. Men eftersom det är 13 mellan varje tal på tallinjen, 247 och 260, så måste det ju vara 7 här emellan. Och därmed är 254 närmast 20 gånger 13. Så 254 är ett väldigt bra tal här att jämföra med 260. Och därför är rätt svar C. 20 är bäst. Med snudd på att B som Bertil är lika bra. Men rätt svar är C. Cesar. Uppgift 12. Hur lång är det sträcka AE här? Uppgiften formligen ropar på användning av Pythagoras sats. Jag har gjort en liten kort video om Pythagoras sats och om egyptiska trianglar. Det rymmer betydligt mer än man kanske tror, så jag vill verkligen rekommendera min video. Jag lägger en länk i beskrivningen till den här filen. Så kastar jag på mig den här figuren. Idén är väl att jag räknar ut först den sidan. När jag vet den så räknar jag ut den här sidan. Och när jag vet den så räknar jag ut den där sidan. Och det är den de frågar efter. Den här första triangeln har sidorna 3 och 4. Och det framgår i min video om Pythagoras och egyptiska trianglar. Att då är den här sidan, den här hypotenusan, 5. Nästa sida då, AD. I kvadrat, det är då 5 i kvadrat. Plus 3 i kvadrat. Och det blir 25 plus 9. Är lika med 34. Och nu vet jag att jag kommer att använda den här sträckan AD i kvadrat en gång till. Så jag behöver inte räkna ut vad den är. Sidan AE i kvadrat kommer då att vara AD i kvadrat plus 3 i kvadrat. Och det är 34. Plus 9. Och det blir ju 43. Så att AE
är lika med roten ur 43. Och vi har det alternativet här som A, Adam. Tack för att du har tittat så här långt. Jag tycker att den andra halvan av X och Z var svårare än den första halvan. Jag försökte visa den typen av lösningar som jag tycker om. Det som är baserade på grafik och inte så mycket på algebra. Jag hoppas att du glädjer videon. Tack för att du tittade och lycka till. Hej då!